Det var hösten 2012 som jag och några kompisar var i Köpenhamn. Vi hade precis varit in på ett café och när vi kom ut sken solen. Men tittade man upp lite grann så såg man kolsvarta moln segla fram över hustaken. Och plötsligt så öppnades himlen och ett ösregn föll. Vi sprang och försökte hitta ett litet tak där vi kunde skydda oss mot det här regnet. Och samtidigt som regnet föll så sken solen och jag vände mig om och fick se detta fantastiska solregn. Genom alla dessa regndroppar så lyste solen och det var så vackert. Jag sa till mina kompisar, åh stopp, jag måste ta en bild. Jag grävde i väskan, fick upp kameran och bara tog en bild snabbt. Och det här blev resultatet. Jag skickade in den sen till månadens bild i National Geographic och vann. Nu är det så att jag har låtit printa upp den på ett fint papper. Det har blivit jättebra. Och är du intresserad av att köpa den här bilden, den finns i två storlekar, så hör av dig. Välkommen!